Det stämmer, va? Ja, just det. Ja. Se, ska vi höra. Kan du sjunga Se förresten? Mm. Ja, just det. Ja. Men då kanske jag sjunger, för att jag lärde mig de här låtarna när jag var liten. Ja. Så jag kanske sjunger på den engelska som jag hörde. Desto bättre. Det kanske inte desto betyder bättre. Någonting. Ja. Gud, där har vi många roliga exempel alltså på låtar som man har haft helt fel. ja, just det. Nu måste vi komma in i lite Elvis. Ska du ha något så här litet intro kanske? Ja, okej. Well, since my baby left me, I found a place to dwell. Crowded, you stupid fans and rude for broken hearted lovers to cry and lose. They've been so lonely, so lonely, baby. They've been so lonely, they've been so lonely, they can't. Well, their tears are flowing, this court dress is black. They never go back. They've been so lonely, baby. They've been so lonely. They've been so lonely, they could die. Yeah. Oh, vad kul. Jättekul. Det blev väldigt spontant, men jag tror vi bjuder på det. Ja, visst. Det är så kul att spela. Ja, det är samma. Du sjunger så bra. Alltså när man hittar en sån här liksom själsfrändig musik, kan jag bara berätta. Det är ju väldigt kul. Och vi, alltså när jag börjar på Kulturama så kommer du, brukar jag stå typ bakom. Det är ju sånt här som du inte kommer ihåg, men det var liksom nytt för mig. Jag brukar stå bakom vid pianot först i början och sjunga så här bredvid Dimitri. För att sen ska man gå fram liksom på scenen. Men den här känslan när man bara spelar någon låt ihop och det bara klickar. Ja. Och jag har faktiskt kompat dig en gång, kan jag bara notera, på Getsemane från Jesus. Ja! Hallå allihopa och välkomna tillbaks till Givande snack på min nya YouTube-kanal då, som jag kallar Punkt-TV. Och idag så är jag här med en jättehärlig vän. Musiker, sångare, boxare. Dimitri Kejski. Hej! Hur är det? Det är bra, det är bra. Du ska kommer... du säga något på finska jag nu? Tänkte det. Ja. Tervetuloa Anna Kristoffersonin YouTube-kanavaan, missä me keskustellaan musiikista ja kaiken maailman asioista, mitä ollaan tehty meidän uramme aikana. Tervetuloa. Kiva olla täällä. Kul var här. Ah, så kul. Wow. Det där lät ju... Det lät väldigt så härligt, tyckte jag. Ja, alltså faktiskt så finns det en låt jag kommer ihåg, Dimitri, som du lärde oss på Kulturama. Den här... Det kommer jag tänka på nu. Den här... Laulu akulu, judan kaupungista. Ja. Den var ju fin. Ja. Det var nämligen så här, jag ska berätta lite om dig nu för folk här, att jag hade Dimitri faktiskt som lärare när jag gick på Kulturama och du kompade oss och lärde oss instudering och vi hade otroligt kul, det var skitkul. Vi brukar köra så här Elvis och du kompade den här lilla fågelblå, kommer ja, du ihåg? Ja, det var ju magiskt. Och sen gick vi på SMI ihop, där jag tror att vi båda hoppade av därifrån. Och det är lite vår personliga liksom historia, men du är då artist, musiker, multiinstrumentalist, spelar typ allting, eller hur? Ja, inte allting. Inte tuba? Nej. Men alla rockinstrument? Ja, jo, ja, men det kan man säga. Det tycker jag. Mm. Musikalartist? Jo. Ja. Lite? Lite, ja. Kan man säga, ja. Och...
även då uppvuxen i Sverige men bor i Finland nu, va? Mm. Du har finska rötter. Ja, finska rötter. Mina föräldrar är från Finland och flyttade till Sverige 2 år innan jag föddes. Aha. Så jag är född och uppvuxen här. Kul. Mm. Ja, men så det känns jättekul att ha dig här och få höra lite av din härliga inspiration och visdom från din musikkarriär. Okej. Okay. Ja. Det som jag då, jag känner ju Dimitri och det gör säkert flera av er också lite. Och för mig är det väldigt mycket, dels din liksom kompetens och din otroliga röst, men också din passion som du verkligen har för musiken. Det tycker jag är det som lyser fram jättemycket. Och det jag tänkte fråga först var faktiskt att du vann ju den här tävlingen True Talent. Mm. När var det? Det var 2011. Ja. Mm. Och då hade du hållit på med musik alltså typ hela ditt liv innan det, va? Ja. Ja. Och också haft, alltså varit artist liksom, etablerad kan man säga. Ja, eller aktiv musiker. Mm. Och ja. Turnerat och. Ja, spela med olika band. Det tycker jag är liksom coolt, för att det är, många gånger tänker man kanske att det är det första man gör, att man är med i en sån här talangtävling eller. Mm. Och, men då hade du liksom hela ditt, ja, all den erfarenheten du hade med dig, så då är jag väldigt nyfiken på liksom, vad hände när du vann det med ditt liv? Ja, det, vad som hände, det var ju liksom många dörrar öppnades. Ja. Och jag, det var som att, ja, jag fick börja göra min egen musik och börja turnera mitt egna namn och göra min första soloplatta. Och, men jag tror inte det hade gått så bra om inte jag hade gjort allt det här som jag hade gjort innan. Just det. För att det, jag på något sätt visste redan hur allting funkar och hur man ska, vad man ska göra efter själva tävlingen. För att det är många som börjar med de här tävlingarna och när tävlingarna är slut och de har gjort sin turné och sen helt plötsligt måste man fixa allting själv. Just det. Det kommer ingen skjuts. Nej, men liksom, plötsligt måste man ta sig själv till spelningen och så liksom sådana där grejer att det, man visste hur allt det där funkar, så det var lite lättare att ta sig fram efter det. Så du liksom kunde, alltså utan all den här, alltså de tuffa åren om man säger så, så hade det kanske inte gått lika bra när du väl. Jag tror inte det. Nej. Jag tror inte det. Det tror inte jag. Och det var, på något sätt så var det, jag tror, de frågade mig under tävlingen att hur har du förberett dig? Mm. Och så sa jag att men jag har förberett mig inför det här i nästan hela mitt liv. Mm. Att allt som jag har gjort innan, det är liksom förberedelse till det som kommer. Om man nu har den chansen. Verkligen. Mm. Och att, vad tror du att det var därför du vann? Eller varför tror du att du vann liksom och fick folket med dig på det sättet? Jag tror att det var det att, alltså när man hamnar framför kameran och när man får en massa frågor och man blir lätt stressad. Just det. Och hoppar gärna med, eller lätt hoppa med i det här att det ska vara bra TV och man ger dem svar de här intervjuerna vill ha. Ah. Och det viktiga tror jag det är att liksom våga vara dig själv och stå för det du står. Alltså om någon försöker få dig att säga någonting som du inte står för så gör inte det. Utan var dig själv från början till slut. Så jag tror det var en av anledningarna varför folk röstade. Ja, jag tror det. Det tror jag också faktiskt, men det är ju ändå så himla intressant att du säger det, för att det är inte det, man tänker inte på det kanske heller, att många drömmer om att hamna där. Mm. Men man tänker inte på att när du väl är där så finns verkligen en press. Mm. Att leva upp till, som du säger, någonting de vill. Och det ska gå väldigt snabbt har jag upplevt i TV så. Att de kanske frågar någonting men då får man inte tänka. Utan det ska vara så här, bam. Ja. Och jag tror också att det blev lite så, för det blev så personligt kände man att du var verkligen där. Alltså det var du som var där. Mm. Och du blev så liksom, för du blev väl typ inröstad också av folk?
Det var ju jag åkte ju ut först. Jag blev ju, innan folk fick ringa in och rösta, så var det de här coacherna som skickade hem liksom folk. Och jag förstår varför jag blev hemskickad. Varför då? Ja, men jag tog det som en, eftersom jag är gammal boxare, jag tog det som en boxningsmatch, att jag fokuserar bara på det här. Nu när jag går in, nu när jag ska sjunga min låt, jag ska göra det så bra som möjligt. Och sen går jag tillbaka till min ringhörna och bara fokuserar. Så jag var inte liksom social med någon alls. Så det var liksom svårt att få tag i mig liksom, och lära känna mig. Mm. Och det lärde jag mig direkt när jag blev hemskickad. Jag förstod vad jag hade gjort fel. Men sen som tur var så röstade folk in mig igen. Men det var ju en sån här, det kan jag verkligen känna igen mig jättemycket, och det kan man ju ta med sig i alla branscher eller så där gjorde jag mycket i början när jag hade min musikkarriär, att jag sjöng mina gigs och sen gick jag bara därifrån. Alltså jag var så fokuserad som du sa, och det har jag lärt mig också, och det kan man verkligen ta med sig i hela livet, känner jag. Alltså det här att man måste kunna finnas där för människor. Ja, visst. Men en annan grej som jag tycker är kul då är att du spelade in dina skivor. Efter det så fick du spela in en sån här jättefin skiva i stor studio. Eller fick du, gjorde det själv. Jag gjorde det, och betalade för det också. Ja, precis. Men du spelade ju in så här old fashion style. Ja. Eller hur? Ja. Alltså det menar jag då, studio, stora analoga mixerbord, dyrt. Ja. Ja, och vad får man ut av att göra så? Vad man får ut. Alltså varför blir det bra liksom, tycker du? Eller? Ja, men jag tycker det blir det, alltså den musik som inspirerar mig. Mm. Alltså det är ju, det är musik som är, man känner värmen, det andas, det är ärligt. Och det lever. Mm. Och det är därför jag ville göra det. Och jag tänkte liksom, även om jag inte säljer en enda skiva, så har jag fått göra en sån här skiva som jag vill göra, utan att någon ser till att så här får det inte. Nej, just det. Det är ingen som, för det händer ju också många att de väl, när man väl får chansen, antingen i en tävling eller någonting, så är det någon annan som äger det man ska göra. Ja, precis. Och jag tycker det är jätteintressant som du sa det här att, för det säger de ofta när man ser såna andra framgångsrika personer, att när jag väl fick chansen så var jag liksom förberedd. Mm. Och att du hade en plan. För det, jag jobbar ju lite på Kulturama där vi båda har gått. Mm. Och det är en fantastisk skola och alla såna artistskolor. Men grejen är att där får man ju så här tekniker, alltså man får väldigt mycket uppdukat. Mm, ja, visst. Så här. Och då i verkligheten som du säger så får man ju ta sig dit själv och till giggen själv. Man får kanske fixa giggen själv. Ja, visst. Ja, visst. Och ha en vision liksom. Mm. Ja, men shit, vad spännande. Och vad gör du nu? Vad jag gör nu? jag bor i Finland nu för tiden och spelar. Just nu jobbar jag på nya låtar. Jag släppte för, jag tror ett år sedan, min senaste skiva i Finland. Så jobbar jag som musikteater, musikal, turnerar med olika artister och så kör jag min egen grej. Så det är vad jag gör idag. Så det har liksom hållit sedan 2011, man säger? Ja. Och precis när det känns att nu har jag gjort mitt. Och då börjar någonting nytt. Och det är konstigt det där hur det funkar. Jag tror det är det här som du själv var inne på, alltså den här sanna, att det är så äkta. Mm. Och just för du har sagt så många grejer som jag verkligen blir inspirerad av själv, och jag tror att många blir, alltså just det här att, för det är såna här klyschor, men det är sant, alltså när man tror att nu är det kört, nu måste jag lägga ner, nu är det, orkar jag inte mer, det är för jobbigt, det är för hemskt, då helt plötsligt så kanske man får den här chansen. Ja. Och tar den då. Mm. Det är ju jättecoolt. Och vi ska ju sjunga någonting sen också. Ja, visst. Jag ska bara se om vi har något mer. Alltså, du kommer med så himla bra svar. Eller hur?
Kul, vad bra. Ja, och jo, men det var ju ditt romska arv. Mm. För det är liksom jättespännande tycker jag, att kanske dels lite om det har varit en faktor i din musik, både musikaliskt och som om du har fått liksom motstånd eller hjälp utav att du har ett romskt arv, eller hur du ser på det. Ja, men jag ser det som en, som språk, att det är en rikedom. Ja. Men jag kommer ihåg när jag var liten och bestämde mig för att bli musiker eller sångare. Så jag hade någon slags sorg samtidigt. För att jag det var en finsk artist som inspirerade mig att bli musiker. Alltså, en finsk artist som heter Danny. Ah. Och han är liksom, han gjorde sin handbreaker på 60-talet. Aha, wow. Och han gjort sådana här gamla hits som Downtown gjorde han på finska. Men innan det så jag lyssnade på Little Richard, Elvis Presley och liksom, stora idoler. Men när jag hörde Danny sjunga så bestämde jag mig att det är det här jag vill göra. Wow. Men eftersom jag är rom så trodde jag att jag kan bara sjunga liksom tangos eller liksom romska folksånger. Just då, jag gillade inte det. Nej. Eller jag tyckte inte om den musiken, jag älskade rock. Men sen var det... Ja. Men sen är det en finsk band, rockband från 70-talet som heter Hurriganes. Hurricanes. Ja, det vet jag. Ja. Det är ju ett känt band. Ja. Så vi lyssnade på, vi körde bil och lyssnade på, eller farsan körde bil och jag satt med och så kom en låt som heter Geran. Och då så farsan sa till mig att, visste du att han som spelar trummor och sjunger, han är rom. Va? Och jag bara, är det sant? Och jag ryser, alltså jag ryser. Och då var det liksom, wow. Om han kan göra det, då kan jag också göra det. Och där drog det. Vad hette han? Remo Aaltonen. Bra gjort. Och det är helt sjukt, jag måste berätta. Ja, alltså jag börjar typ gråta. Det är så här, tänk om någon ser det här, tänker jag. Alltså som bara... Ja, men när jag flyttade till Finland så... Den skivan där den här låten är inspelad när jag flyttade till Finland så fyllde den 40 år. Det var 40 år sedan de spelade in skivan. Och de spelade in den i Stockholm. Wow. När jag kom till Finland... Så ringde de mig och frågade, då skulle jag göra en jubileumsturné. Frågade om jag ville hänga med. Nej, det är inte sant! Oh, det är sjukt, så när jag står på scenen och spelar gitarr och han spelar trummor och sjunger. Du vet, ibland glömde jag bort liksom, vad det är för låt jag spelar. För att jag tänkte bara, nej, är det sant? Han sitter där och spelar trummor och sjunger. Och jag står här, vad hände? Hur hände det? Det är helt galet. Wow! Ja. Dreams come true, ja, visst. Kan man säga. Ja. Men det är så här fantastiskt, man ser den lilla pojken som har allt det här inom sig, bara jag vill det. Och så allt man tänker själv, för så har jag tänkt jättemycket också, att liksom, jag kan bara göra det här, jag kan bara göra det här. Mm. Och sen då så, jag menar för den här pojken finns ju kvar inuti, liksom, så får han stå och spela med honom på scen. Det är ju verkligen så här, det är som en film. Ja, det är helt galet. Det är fantastiskt. Men berättar du för honom att du kände så? Ja, absolut. Och så är det med han Danny också. Ah. Att han hade 50-årsjubileum som artist. Och så fick jag vara med på det. Och han visste inte om att han är min stora idol. Så när jag berättade det för första gången på scenen inför publik. Wow! Och det är så fantastiskt, eller det är så kul att få på något sätt ge tillbaks den här uppskattningen till de här artisterna som har betytt så otroligt mycket för en. Att liksom utan dem så skulle inte jag vara den jag är idag. Wow, det var ju... Ja, men vad fantastiskt att tänka för dem att få det. Det blir ju deras värde liksom på allt slit, för det vet man ju efter några år som artist att det är ju verkligen ett slit liksom, och man får jobba så hårt.
Ja, tack så jättemycket Dimitri. Tack. För att du berättar så öppet. Och ska vi spela någonting? Ja, absolut. Ska vi byta plats då? För då är gitarren. Ja, har du lust att köra något vackert eller vad du vill på finska? På finska? Ja, visst. Något så här real Dimitri. Ja, alltså en egen låt eller någon låt som betyder... En egen låt, okej. Okay. Eller? Vad vill du själv? Ja, men visst, absolut. En egen låt. Mm. En låt som heter... Som jag gjorde på min andra platta som heter Don't Walk Away. Mm. Men när jag gjorde min finska skiva så bestämde vi att vi gör den... jag gör en finsk text till det. Wow. Handlar om samma sak, om ett par som gör slut, men den ena vill inte att den andra går. Och försöker liksom på alla sätt få den här personen att stanna kvar. På min andra platta så var den akustisk. Men sen, du känner Leif Isberg. Han gjorde ett arr på det med blås och allting. Så wow. Vi gjorde om den och så med finsk text. Och på finska heter den Ett jätta, må jag sa. Coolt. Okej, okay. Jag kan köra en vers och en refräng då. Eller? Ja, så mycket du vill och orkar. Eilen tiennyt en, mitä tuo mulle huominen. Kaiken sen muuttaisin, jos vain pystyisin. Sen kerran lupasit, et vierelläin olisit, mut et näe nyt kyydeltäkään. Oot kaikkeni maailmain, vaik leikit mun tunteillain. Mut et saa, et jättää mua saa. Epäillyt koskaan en, kun annoin mun sydämen. Leikiäs pelaten, särit sen hyvylle. Sua silti rakastan, kaiken sen unohdan. Anteeksi, sen kaiken sä saat. Oot kaikkeni maailmain, vaik leikit mun tunteillain. Mut et saa, et jättää mua saa. Bra. Ja, men tack. Oh. Jag var så nervös, jag spelade fel på. Det var helt otroligt. Vilken låt? Finns den på YouTube? Ja, den finns. Och på Spotify. Ja, YouTube. Och Spotify. Och Spotify. Åh, herregud. Tack Dimitri. Och tack. Ni som tittar har också chansen att vinna en skiva av Dimitri. Och det är jättelätt för vi lottar bara ut dem helt enkelt. Det är bara en gåva, så att klicka lite, likea lite så att jag vet att du vill vara med. För då kan jag se era namn. Så kommer jag att dra någon som får vinna en sån här skiva. Kul. Tack så mycket, hej då! Tack, hej.